för de saker man försöker driva, och det tycker jag du har gjort här som man kan då ha viss förståelse för. Men man kan också tänka så här, en man eller kvinna som jobbar på Mjölkafållans äldreboende och det blir en annan utövare som får detta som möjligt uppdrag och driva det. Och den personen tycker att det kanske var ändå kul att fortsätta jobba på detta äldreboende ihop med de äldre som finns där och så vidare. Men du har också tyckt att kommunen är en väldigt intressant och bra och trygg arbetsgivare. Då kan det vara svårt att på så kort tid som ett halvår ta det steget som man gör att man vill ta den här chansen. Jag tycker också att man ska se den möjligt ur personalpolitisk synpunkt. Det har ju vi tillsammans varit duktiga på att hantera. Så att jag ser den lite mer på det sättet också. Och sen kan man ju lägga upp den linje som du har. Men jag ger möjligheten för den personal som så önskar. Och därför har jag accepterat det socialnämnden önskat. Genmäle Ilan De Basso. Ja, provanställningar sträcker sig i regel över 6 månader. Det har man ju som en grundprincip för att avgöra. Jag tror att man efter 6 månader faktiskt kan avgöra om jag trivs på en arbetsplats eller inte. Men i ärlighetens namn kan man väl ändå säga, Nils-Erik Davelid, att det här handlar ju inte om någon omtanke om medarbetaren. Det här handlar om att tillskapa ett system för att få medarbetarna att gå över till de privata företagen. Det är inte omtanken om brukaren, det är inte omtanken om medarbetaren. Det är mer värnandet om de privata företagens möjlighet att gå in och ta sig in på den verksamheten. Det är ju själva grunden. Det blir en konstig diskussion när du då, Davelid, diskuterar utifrån ett medarbetarperspektiv. För det är egentligen inte vad det handlar om. Det här har tillkommit för att påskynda privatisering. Slutreplik, Nils-Erik Davelid. Ja, ordförande, jag vet ju inte bevekelsegrunderna för socialnämndens ställningstagande, men för mitt ställningstagande som ordförande i personalutskottet har detta med medarbetarnas syn varit en starkt bidragande orsak. Utan tvekan sen så har du en arbetsgivarsyn också som gör att är det så att det blir en väldigt stor personal som blir övertaliga så uppstår ett bekymmer ur arbetsgivarsynpunkt. Och det är också väckt in i den när jag kommit till den här slutsatsen. Så det är både omsorgen om arbetsgivaren men omsorgen om arbetstagaren och möjligheten för en utveckling för arbetstagaren också. Så att det är inte någon ensidig syn från min sida.